Tänk att ha ett helt hyreshus som bara är ditt, där du och dina barn kan få varsin lägenhet att bo i. Mm. Så är det för Maria Isabel Engstedt i Fjugesta är vi då. Hon köpte ett nästan 100 år gammalt hus i Fjugesta med 5 lägenheter i. Mm. Du kanske anar, det som lyssnar mycket på oss här i P4 Örebro förstår att nu ska vi in i serien om att bo. Vi ska till Fjugesta och till Maria Isabels hyreshus. Kom in i trapphuset här och in i lägenhet. Oj, det var en stor. Det är en stor, ja. Jag är rädd. Hej, vad heter du? Jag heter August. August och? Alfred. Men vad hände? Hur hamnade du här och köpte ett flerfamiljshus? Vi har ju bott på landet i alla tider. Ända sedan jag var liten tös. Och har ju längtat efter att få prova på att bo i samhället. Så då tog vi steget. Pojkarna har blivit äldre och de lättare att komma till skolan och lättare med kompisar och allt vad det. Och då bodde vi alla i den här lägenheten, i 4:an. Men sen efterhand så blev de små lägenheterna lediga, 1:an och 2:an. Och då flyttade en pojke i taget till egen lägenhet i huset. Så det var som att de flyttade till övervåningen eller till nedervåningen liksom. Lagom steg kanske, flytta inom huset. Ja, jo, det är skönt. Men kommer man ner hit och äter mat hos mamma eller? Ja, hela tiden. Min kyl är tom. Min kyl är tom. Du är mest sover där, eller? Ja, ungefär. Sover och kompisar över och sånt där. Och du då? Bor du här eller har du flyttat hemifrån? Jag bor ju där uppe också. Mitt emot Augusts lägenhet. Okay. Vad tycker du då om att ha egen lägenhet här i huset? Jag tycker det är jättenice. Det är fantastiskt att bo ensam. Vi får väl gå upp och kolla sen, eller? Mm. Ja. Jag sa till killarna, nu kommer radio, nu måste ni städa först. Det är redan så fint, säger de då. Så de är väldigt duktiga på att hålla ordning. Och det är kul. Och det är ju bra. Hur gammal är du? 16. Och du? 15. Oj, oj, oj. Vad unga ni är. Och har flyttat hemifrån liksom. Ja. Och den äldsta då? Han kommer alldeles strax. Ja. Mm, han är på gång, han är på ingång. Han har ju bott där nere hela tiden, i lägenheten som är längst ner. Men nu vill han vill till Örebro. Han håller på att utbilda sig till lokförare. Mm. Och nu blev det sån timing här så att jag har en kollega som är väldigt duktig också på att ta hand om hus och trasiga toaletter och vad det nu allt möjligt som kan hända i ett hyreshus så här. Så att han frågade om det fanns en ledig lägenhet. Och då frågade jag Viktor om han kunde tänka sig att flytta upp till mig ett par månader. Nu kommer han. Hallå. Tjena. Hej. Hur kommer det bli att lämna det här familjehuset då, där mamma och 3 barn har bott? Ja, det blir väl skönt. Nej, jag vet inte. Det var väl trevligt att bo här en stund, men ja. Vi kanske går runt och kikar lite. Mm. Då går vi ut i trapphuset. Till Alfred och Augusts lägenheter. Ja, tjusigt måste. Vi kanske går runt och kikar lite. Mm. Då går vi ut i trapphuset. Till Alfred och Augusts lägenheter. Ja, tjusigt. Massa blommor här i trappen. En våning till. Vem bor här? Ja. August. Jag berättar, du har... Kök och typ vardagsrum. Det är väl egentligen samma rum, men... Hur många får ni plats här då när ni... När många på besök? Har jag varit en del. Men, ja. Det låter som att det är ungefär 50 personer där uppe ibland. Ja. Jag volontärar ju på ungdomsgården här i Fjugesta. Och jag brukar säga till dem, nu ska jag hem till nästa ungdomsgård när jag åker därifrån. Till
Alfreds rum. Eller rum, lägenhet. Och det var nära till brorsan. Mm. Har du lite större? Ja, det är ju en tvåa här, men August har en etta. Okay. Kommer vi in i en ljus hall här? Ja, du får visa runt. Ja, det är ju vardagsrum och tvn har jag satt upp på fyra trasor där så att ni inte rasar ner. Mm. Luta mot väggen. Uh-huh. Ja, men hur länge tror du att du kommer ha det här huset då, och ni bor här? Det är en jättebra fråga, för jag har nämligen en herre just nu, en man som är väldigt intresserad av att köpa huset av mig. Så kommer han i mål med det, då kommer vi att sälja till honom. Mm. Nu har vi bott i samhället i ett år och det var roligt att prova. Men jag har lite svårt att anpassa mig. Jag längtar ut på landet. Mm, hon längtar ut på landet, sa hon. Maria Isabel Engstedt som alltså äger det här flerfamiljshuset i Fjugesta. Där då